försöka smörja kedjan. Och jag tänkte visa hur jag gör. Om du tycker att det är fel så, ja, då får du skriva i kommentaren hur jag ska göra rätt nästa gång. Tänkte vi skulle börja med att försöka få upp den här hojen. Jag vet inte hur jag skulle gjort det här utan en sissi faktiskt, men den är inte riktigt på där. Sådär. Och sen brukar jag ta i här bara. Vi ser om det funkar då. Yes! Så det jag alltså gjorde var att få upp hojen på det här sättet. Jag brukar använda mig av 556 för att rengöra kedjan. Eller VD40. Och då finns det vissa som påstår att O-ringarna tar skada utav det här. Och jag vet inte, andra säger att O-ringarna inte tar skada. Så skriv gärna i kommentarsfältet vad du tror och varför. Jag har läst vissa undersökningar där de har låtit O-ringar ligga i VD40 i flera dygn. Och de har inte påverkats alls utav det. Så därför vågar jag köra med det här då. 556. Jag vet inte hur stor skillnad det är på 556 och VD40 faktiskt. Men jag kör det på kedjan för att den löser fett, den löser smuts väldigt bra. Enda nackdelen är att kedjan blir fruktansvärt torr utav det. Så det gäller att man smörjer ordentligt sen med en riktig så här kedjesmörjning. Då har jag använt mig utav Biltemas Chain Lube, den billiga varianten. Den har funkat bra. Men nu har jag också köpt Biltemas kedjespray som är lite dyrare då. Det är Racing-modellen. Ja, spännande. Det jag brukar göra, jag använder, man kan tro att det här är sponsrat av Biltema, men det är inte. Det här är Biltemas borste för kedjan. Så tanken är nu att vi ska spraya lite sånt här. 556. Som för övrigt luktar fruktansvärt gott. Vi ska spraya det ordentligt på kedjan här nu. Och då brukar jag använda mig av en liten sån här skiva här. Ja, det är ju inga konstigheter det här. Som sagt, jag är absolut ingen expert på något sånt här. Jag har bara kört motorcykel det andra säsongen. Så jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Om jag gör fel så kommentera gärna det då. Så här gör jag i alla fall. Man ser rätt snabbt vart man har rengjort och vart man inte har rengjort. Fram lite grann innan. Lite längre här. Sådär. Snurra vidare här. Man kan också, om man inte har en sån här kedja, sån här kedjerengöringsborste, så kan man ju också ha en vanlig tandborste. Så. Då ska vi torka av kedjan. Då har vi här har jag ett par gamla kalsonger faktiskt, långkalsonger som ingen använder. Det är nog farfars gamla kallingar till och med. Och då kan man helt enkelt ta kedjan, torka av överflödet så här, snurra hjulet runt. Bromsen måste ligga på lite när det gnisslar så här. Det ska vi inte göra. Ser man här. Man tar ju vad man har liksom. Har man inga fina fancy trasor, ja, men då får man ta farfars gamla kallingar. Det funkar ju lika bra det. Se.
Tycker ni? Det ser ju rätt bra ut. Då har vi alltså kommit till den fasen att det är dags att smörja kedjan. Ja, efter mycket om och men så har vi nu fått på den här pipen. Som faktiskt jag tyckte var lite för liten egentligen den här. Men nu ska vi alltså spraya på kedjan med racingsprayen från Biltema och se om den är bättre än den billigare varianten. Ja, jag kanske kör lite over the top här, men egentligen ska kedjan alltså vara väldigt varm. Nu ser ni att det droppar ju lite här också. Och nu börjar man ju se att vi har kommit runt här. Då kan vi låta den verka lite grann. Som vi ser här så droppar det rätt rejält. Torkar vi bort lite här. Torka bort överflödet. Måste också berätta det att de här kalsongerna som används, de är ju då naturligtvis tvättade, rena och fina. Det kan vara bra att ha det i åtanke. Ja, sen kan man hålla det här lite fint så här. Bara köra bort det överflödiga lite grann så här. Så tar vi bort lite här. Lite överflöd. Jag brukar torka den här lite snyggt också. Sen kommer ju väskorna att sitta här i vägen så man kommer inte se. Det var väl den här lilla dokumentärfilmen om kedja. Och då är frågan så här. Vad tycker ni om 556? Eller VD40? Vad tycker ni om det? Kan man använda 556? Kan man använda VD40? För att rengöra en kedja? Förstör det mer än det hjälper? Vissa påstår det, andra påstår att VD40 funkar hur bra som helst. De har använt det flera år och allting är toppen. Medan andra kör sin skrämseltaktik. Att det här är typ det värsta du kan ha på en kedja. Du får jättegärna kommentera och berätta. Vad tycker jag om Biltemas Racing Spray? Ja, den var ju en hel del mycket tjockare än den här. Och det återstår att se faktiskt hur bra den är. Den här då. Men det kommer väl en uppdatering om det. Billigt, det är det i alla fall. Hur gör man då när man ska sätta ner hojen? Ja, det absolut viktigaste det är att fotstödet, som du ser här, att det är nerfällt. Och att jag nu då, när jag tar i här nere, lyfter upp den sakta, håller en hand på ryggstödet här och lutar allting åt det hållet lite grann. Så att motorcykeln faller ner mot stödet. Så att den inte faller ner åt andra hållet. Man tar i här lite försiktigt. Och då är det viktigt att man får vikten och allting nu då åt rätt håll. Så. Och svårare än så är det faktiskt inte.